Nu ska vi prata om något helt annat, nämligen något en dom som har upprört väldigt många. Jag är definitivt en av dem. I fredags så kom nämligen beslutet att de fyra 19-åriga män som misstänks ha gruppvåldtagit en ensam kvinna i en hytt på en studentkryssning frikändes. Enligt tingsrätten så befann sig kvinnan inte i en särskilt utsatt situation. En bedömning som alltså har alltså väckt mycket starka känslor. Jag säger Välkommen hit, och god morgon till Elisabeth god morgon. Ja, Jag blev minst sagt upprörd när jag läste om det här. Hur kände du? Jag kan hålla med. och Jag tycker att det svenska rättsväsendet borde skämmas. Jag tycker det här är en dom som är fruktansvärd. Det finns inget brottsofferperspektiv, inget, ingen förståelse för att en ung kvinna kan ha befunnit sig i en särskilt utsatt situation. Och här är det ju så att åklagaren har åtalat för grov våldtäkt på grund av att man påstår det i åtalet, jag ska göra det lite enkelt mm. så det blir begripligt, att de här fyra männen på ett otillbörligt sätt har utnyttjat henne på grund av berusning, på grund av allvarlig rädsla och omständigheterna i övrigt. Och tingsrätten då har ju då prövat hela målet. Man har eh, hört alla parter, de fyra tilltalade, målsäganden, en mängd vittnen. Och det finns väldigt mycket, tycker jag, stödbevisning som ändå är förenlig med offrets berättelse. Mm om att hon har varit så pass berusad som hon själv hävdar. Hon säger att hon har varit maktlös. Hon har känt en rädsla. Hon har varit rädd för vad de ska göra med henne. Och Hon beskriver ju då en situation som för mig definitivt är i en särskilt utsatt situation. Mm. Och så ska man också komma ihåg att den här flickan, alltså de hon, blir utsatt av ju helt okända gärningsmän, mm. fyra stycken. I en liten hytt. Och vi vet ju alla som har rest i sådana här affärer hur hytterna ser mm. ut. Och tingsrätten konstaterar då att hon inte var i den här utsatta situationen. Och man ställer då indirekt skulden på henne. Ja, Varför precis. lämnar hon inte hytten? Alltså betyder att hon ville vara kvar, mm. och det i sig betyder att hon ville ha sex. Och Då ställer man sig frågan vad finns förövarnas mm. ansvar finns. Varför? För det jag tänker... Hur är det möjligt mm. att det kan komma en sån här dom utifrån de här omständigheterna som du ändå har berättat? Alltså, det svenska rättssamhället, Man blir ju upprörd. Tingsrätten gör det enkelt för sig. De går bara in och prövar i det här enskilda målet. Har hon varit i en särskilt utsatt situation eller ej? Mm. Man kommer fram till att hon inte har varit i en särskilt utsatt situation. Och Därmed går man inte in på leder två, Det vill säga att pröva gärningsmännens upp i Det hela, för det behövs ju inte, i och med att de ska frikännas på den första mm. grunden. Och åklagaren har ju inte påstått våld, misshandel eller hot och då prövar man förstås inte det, för det har inte funnits. de kriterierna. Mm. Men jag tycker nu är det dags att titta på det här med, med en ny lagstiftning. Vi måste synliggöra brottsoffren. Och de som sitter och dömer ska ju ha en professionell erfarenhet och kunskap mm. som också visar på att de har en kompetens att döma i de För här ärendena. Alltså jag tycker det är ett, lite av ett lotteri. Mm. Vilken polis, vilken eh, domstol, du hamnar i och vilka ledamöter och också vilken åklagare. Alltså finns det inte rättssäkerhet för alla utsatta brottsoffer. Jag vill se först och främst nu ett införande av samtycke och oaktsamhet i vår lagstiftning. Sen skulle jag vilja att man lyfter frågan huruvida vi ska ha specialister som sitter och dömer i de här målen eller mm. inte. För den här domen, den är katastrofal. Sverige och rättsväsendet borde skämmas. Mm. Ja, jag håller Jag tar med. i ordentligt. Ja, men jag tycker det är bra. För att man jag lusläste den här domen går eftersom idag har jag skrivit en debattartikel mm. och jag skulle hit och träffa dig idag och så tänkte jag, Nej, men det här är ju inte sant. Nej. Men Man kan inte riktigt tro sina ögon när man Nej. läser det här. Och jag tänker, Vad sänder en sån här dom för signaler? Helt vidriga signaler. Och Det här innebär ju att många kommer sluta polisanmälan. Mm. Många kommer vara rädda. och De kommer känna sig, vem ska tro på mig? Och varför ska jag gå igenom den här rättsliga processen om det ändå inte leder till en fällande dom och upprättelse? Och det här är ju livsfarliga signaler. Vi måste ju med vår lagstiftning skydda brottsoffer och stoppa och lagföra förövare. Mm. Och idag så är det ett sånt daltande med förövarna och inget synliggörande av de utsatta brottsoffren. Det, det, alltså det här med skuldfrågan... Varför fokuserar vi alltid så mycket på offret? Det är ja. som är Offret ska bevisa att hen har blivit utsatt, mm. istället mm. för tvärtom. Mm. Varför, varför ska inte förövarna ja. bevisa att de inte har gjort och det? Och den här domen läser man den så är det en ren tolkning av att man sig ifrån. Hon är inte i en utsatt situation. Varför lämnar hon inte? Men har frågan verkligen ställts? Kunde hon lämna? Mm. Är det så lätt att lämna den här lilla hytten med vilt främmande män som har varit på den här stackars kvinnan? unga kvinnan? Mm. Alltså man inte man föreställer sig den situationen. Rättens ledamöter kanske det behövde bli inlåsta först mm. för att kunna konstatera hur svårt det är. Mm. Men de här målen är svåra. Och jag tror inte det sista ordet är sagt. Vi får hoppas verkligen att den här domen prövas av hovrätten. Mm. Och jag är övertygad om att den här domen kommer överklagas. Mm. Och sen så får vi se. Vad, vad en överinstans kommer fram till. Mm. Jag hoppas också att det blir en efterföljande debatt lite det vi har pratat om om gärningsmännen. Alltså, mm. Hur kommer det sig att unga män hamnar i den här situationen? Istället för att bara prata om att offret hamnade där. Mm. Hur kommer det sig att Tre, och sen fyra män. Mm. bjöd ju in håller, en nej. till. Då till alltså, där en, måste vi också diskutera. Precis. Har vi en annan lagstiftning så blir det ju så att allt annat än ett samtycke mm. blir ju ett nej. Ja. Och Är du berusad och i en särskilt utsatt situation då kan du ju inte lämna samtycke. Alltså är det ett nej. Och Då ska vi ställa krav på förövarna. Hur har du försäkrat dig om att du har ett samtycke? Mm. Det är inte så komplicerat mm. om man vill uppnå en modern och rättvis lagstiftning. Mm. Vi får verkligen hoppas att det sista ordet inte är sagt. Vi hoppas på förändring. Jag är jätteglad att du kom hit idag. Tack själv för att jag fick komma hit. Tack så mycket och ha en trevlig söndag.